Hej Charlotte. Hej. Hej. Hur mår du? Jag mår bra, lite nervös. Är du nervös? Ja. Har du varit nervös i flera dagar inför det här eller? Nej, det är bara idag. Kom du nu? Ja, typ. Hur har du funnit något stort någon gång? Vad är det mesta du har vunnit? Det är väl 100 kronor på en triss eller någon annan lott. Det kommer ju bli betydligt bättre idag, ja. Vet vi. Ja. För du kommer vinna en bil. Ja. Vi ska ta reda på vilken bilmodell det blir bara. Mm. Har du bestämt dig för vilken lott du ska ha? Eller? Ja, det har jag. Du har det? Ja. Hur tänker du då? Jag tar klick och nummer. Som är? Nummer 7. Nummer 7, då säger jag varsågod. Tack. Och lycka till. Tack. Första bilen. Vi får fram en high-up. Ser ut som att det är en Touareg där. Värd nästan 600 000. Och en Beetle Cab. Har du någon bil sen tidigare? Ja, vi har 2 bilar. Men en tredje skulle sitta fint, va? Ja, absolut. Ja. Nu ska vi se här. En Touareg till och så har vi fram en Sirocco. Sådär. Ytterligare en high-up. Nu avgörs det på sista raden här. En till Sirocco. Men du, det blir en high-up. Värd 143 000. Ja. Gratulerar, Charlotte. Är du nöjd? Jag är nöjd. Härligt. Ja. Ha så kul i bilen. Ja, tack.